I denna genomgången ska vi göra en bonde i USA sa att ett UFO hade bränt bort allt vete i ett cirkelformat område med diametern 72 meter. Då vet vi att vi har en cirkel, så då kan vi rita upp en cirkel. Och vi vet att diametern är 72, det vill säga diametern rakt över ritar jag lite på fri hand. 72 och vi har meter, det är alltid bra att rita. Hur mycket vete brändes bort om 3 kvadratmeter är lika med 1 kilo vete? Ja, då måste vi först räkna ut arean på den här cirkeln. Och vi har ju formelbladet som du ska kunna ta hjälp av. Den har du bredvid dig. Hur vi räknar ut area och omkrets på en cirkel. Så det ska vi använda oss av nu. Och arean på en cirkel räknar vi ut. Pi gånger radien uppe till 2. Vi vet att diametern är lika med 72 meter. Då vet vi att radien är hälften av diametern, det vill säga 72 dividerat med 2 som är 36 meter. Och nu kan vi räkna ut arean. Det blir ju då 3,14 gånger 36 upphöjt till 2. Tar vi det på miniräknaren. Och då får vi 4069,44 kvadratmeter. Och så vet vi att 3 kvadratmeter ger 1 kilo vete. Så måste vi dividera arean 4069,44 dividerar vi med en 3 för att få veta hur mycket vete vi får. Eller hur mycket vete som tyvärr försvinner. Dividerat med en 3 och då får vi 1356,48 kilo. Och vi ska avrunda till hundratal kilogram. Det vill säga 1356,48 avrundar vi till 1400 kilogram skulle jag säga.